Nu rullar vi mot det okända, vårt största äventyr hittills. Husbilen är vårt hem, vägen vår frihet och Gran Canaria väntar i fjärran. Häng med oss från början och välkommen till resan i vårt Freedom Living. Äntligen på väg. Japp, och regnet tilltal. Vi har faktiskt varit iväg 1 dygn redan. Ja. Vi kom hit igår till Arendal, vår gamla nattaplats, när jag jobbade på Volvo fortfarande. Nu har inte vi varit här på ett par år. Nej, det har vi inte varit. Nej, och vi saknar inte det heller. Nej, inte med det här vädret i alla fall. Här är det blåsigt och skakigt när det blåser. Då skakar det i husbilen också. Vi besökte faktiskt, vi åkte förbi min arbetsplats gjorde vi igår när vi kom. Och bilarna stod kvar där. Jag tänkte skicka ett sms till gubbarna. Jaså, ni jobbar, vi ska till Gran Canaria. Men jag gjorde inte det. Jag var inte retad då. Sen åkte vi till pizzerian San Remo i Torslanda. Hallå kompis, var har du varit så länge? Vi har inte sett dig här på ett tag. Alltså förklara våra historier då. Vi har bodde i Torslanda 30 år. Och San Remo var en pizzeria vi handlade mest då. Så även när vi jobbade helgskift, vi var här då. Så köpte vi ofta pizza där då. Det var helt okej var det. Och pizzorna var riktigt goda. De var goda. Ja, de var jättegoda. Ja, det var lite grann kvar till lunch idag har vi. Ja. Och katterna då? Katterna har det jättebra. Ja. De kommer överens. Ja, när den ena katten kommer till sängen, den stora, då Kissu. Så kommer den lilla sparven efter. Ja. Som en liten spjut. Ja. Så vi är 4 i sängen där bak med. Ja. Men vi har lite bredare säng här än i villavagnen. Faktiskt. Vi har lite en halvmeter emellan där som är lite sån här trappa upp och så är det en halvmeter plats. Va? Så att det finns gott om plats för oss alla 4 i den lilla sängen. Det är charmigt och lite katter där som hälsar på oss. Ja. Ja, nu ska vi invänta Jonny här faktiskt. Han har ju Crawford Cup nu, våran son då. Jonny, våran son, Ja. Han har ju Crawford Cup, så han har en liten paus här nu. Så han kommer hit till Arendal och säger hej till oss då. Innan vi åker iväg då. Han har ju fullt upp med aktiviteter han med. Och sen ska vi till din morsa i Osby, hälsa på. Och ikväll kommer vi nog till den där naturbruksutbildningen, skolan bredvid Lomma. Ja, dit kommer vi ikväll antagligen. Och sen på måndag så drar vi över gränsen mot Danmark och Tyskland då. Flensburg i första hand på tyska sidan sen då. Så, nu regnar det för mycket. Grejerna blir blöta här så vi får lägga av. Okej. Häng med på resan. Nu åker vi. Nu åker vi, va? Nu har vi kommit fram till Osby, till min mamma, till mamsen. Ja, det har vi gjort. Ja, klockan är 2:30 nu, va, så att vi kan nog glömma Lomma idag. Klockan är 2:30 nu, så vi kommer vara här i alla fall några timmar. Och sen tar vi ställplatsen här i Osby över natten då. Här kan vi stå vid gatan också 24 timmar, va, men lite brötigt kanske. Jag vet inte om det är brötigt, men det är trafik på morgonen sen. Det är måndag imorgon. Nu är det söndag då. Men vi åker till ställplatsen sen senare idag.
senare ikväll. Det gör vi. Står vi därifrån sen. Yes. Ja, din mamsen vill inte vara med på bild. Nej. Så vi filmar ingenting där. Vi kan ta ett kort på maten kanske vi gör. Ja, det kanske vi gör. Ja, eller fikat. Jag vet inte så vad det blir. Nej. Ja. Då går vi in. Ja, här hamnar vi. Spegeldammen i Osby. Ja, en kommunal ställplats är det och den är helt gratis och väl markerade platser här också. 4-metersregeln och allt det här. Finns ingen service här mer än soptunna och en toa tror jag finns där borta också. Vi var hos min mamma igår. Ja, som ni redan vet. Ja. Och vi glömde filma buffén innan. Vi var så hungriga, vi var så grottmänniskor, vi var hungriga. Nej, det var faktiskt massa nyköpta frallor och massa pålägg och sånt där. Så att och kaffe då. Det var jättegott. Ja, och så träffade vi 2 andra bekanta så sås mycket för många år sedan vi hade i huset. Då kom alltid på sommaren och hälsade på med din mamma och hennes sambo då. Pelle och Eva som bor i Lönsboda. De driver Lönsboda camping. Ja. Ja, vi brukar kalla dem det för att det var någon cyklist där som skulle till Harasjömåla och tälta då. Frågade hur långt det var. Ja, det är för mycket dit, sa han då till gubben och de pratade knacklig engelska med varandra. Och så sa han det, vi kan slå upp tältet här på gräsmattan om vi vill, för det är 2-3 mil kvar dit ungefär. Klockan var ju mycket då. Så de fick sova hos han då. Lönsboda camping. Ja. Vad ska vi nu? Vi kör tillbaka lite bit till Markaryd och sen därifrån förbi Örkelljunga ner till Lomma. Till Lomma, ja. Vi vill gärna komma förbi Helsingborg från norrgående riktning. Så att vi kan väga bilen när vågen är i funktion då. Vi gärna väga den. Bakaxel och framaxel och totalvikten. Och så vet vi ungefär hur mycket det väger när vi åker då. Så skriver vi upp det. Åker vi härifrån raka spåret till Alnarp, Lomma. Så är det ju rätt ner förbi Hästveda mot Lund då. Det är raka spåret då. Men vi åker ungefär 2 mil tillbaka här mot Markaryd. Och sen är det motorvägen dit till hela vägen då, egentligen. Ja, det är det. Så. Och katterna De har sovit gott i natt. Men de vaknade en gång i natt, hörde jag. Och lekte. Ja, en gång lekte de i bilen då. Och det är roligt, när Kissy kommer så hör man det stora dunset då. När hon hoppar upp i sängen då. För hon hoppar ju ganska rejält då. Och så hör man lite hon kan inte jama, eller han kan inte jama riktigt än, Kasper. Och sen när han kommer upp då så släpar sig upp där och kan inte hoppa upp, det är för högt. Men vi har lagt handdukar där nu och sånt där, va? Så att det gjorde vi direkt då, så att det inte blir några rimärken på madrasserna då. Så ligger det rent med handdukar där och tjockt lager tredubbelt vikt ungefär just på den där mittenmadrassen då. Det är där de brukar hoppa upp då. Så, och så har vi kisselockar på alla sängarna med. Om det skulle bli en olycka, man vet ju aldrig med en kattunge. Nej. Vi har ju köpt en madrassskydd då, som är kisselockar. Vi köpte 2 helsäng. Och så köpte vi en för barnsäng då, för det är ju mittenmadrassen då. Det är bra grejer att ha i bilen ibland. Man kanske själv behöver det om några år. Kisselocka. Ja, men nu hoppar vi in i bilen och tutar vidare. Ja. Vädret har lugnat ner sig lite grann i alla fall, har det gjort. Det var riktigt busväder igår, men idag är det lite lugnare. Regnat lite grann i natt, inte mycket. Så, dags att åka. Ja. Set out on the open road, same old place you always used to go when you were younger. Speeding through a 50 zone like your dad before, you didn't even notice. The old man with silver hair sitting in his rocking chair. Soon you'll be there. Ja, nu har vi kommit till Alnarp här och det har kommit upp en skylt här. P personbil klass 1. Det är det här nu. Vi kanske gjorde för mycket reklam för det. Ja, jag tror det. Många som har kommit hit och ställt sig här antagligen på den här grusplan då. Ja, men vi får leta vidare helt enkelt. Lite mycket att göra åt. Ja, att vågen var också avstängd i Helsingborg där, så att vi kunde inte väga bilen heller. Det var en bom där nere. Tyvärr. Ett bra väg den också. Men det är ungefär samma som förra året skulle jag tro. Plus minus 50 kilo. Plus antagligen den här gången. Ja.
Ja, men vi får leta vidare får vi se. Och hitta ett annan plats här i närheten. Det får vi göra. Vi såg en plats här 100 meter innan, vanlig P och ingen klass 1 på den. Det var mindre platser. Kan få stå där i natt då. Men detta var ju bättre här tycker jag. Ja, det tycker jag också. Här kan man stå väldigt själv om man säger så. Och helt tom grusplan är det nu framför oss. Ja, det är tråkigt. Men tyvärr det är verkligheten. Mer och mer skyltar kommer ju upp. Ja. Nej, inte folk kan sköta sig. Mm. Eller även om de sköter sig så kan det komma upp skyltar. Ja. Vi är för många med husbil helt enkelt. Jag tror att det är största orsaken. Vi förflyttade oss cirka 1 mil norrut gjorde vi mot Bjärredhållet då. Vi såg en plats på Park for Night här på stranden då. Men det var precis en så trafikerad väg så att det fanns också med på Park for Night. Våran bil skulle varit lite för lång kanske också. Small van stod det, man skulle få plats där. Och så går ju huvudvägen bakom där då, där hela kusten ska till Malmö och jobba. Morgonen så här. Så trafik där då. Men här hittade vi en plats in i skogen. Med en jädra leråker på det. Ja. Det är mycket blött ute och så, lite löv och sånt. Ja, men det får det vara. Ja. Då kommer vi vara här över natten i alla fall och så. Imorgon tutar vi iväg mot bron och Tyskland. Det gör vi. Ja. Nu är jag trött. Nu är jag också trött. Ja, klockan är 3-4 på eftermiddagen. Jag ska jobba ett stund här nu och sen ska jag jobba en stund. Ja. Så ja, det ska jag göra. Det vill ha ut en film också va? Mm. Måndag idag, onsdag ska film ut. Lite grann kvar på det. Det fixar vi nu. Då syns vi imorgon. Ja, gör vi. God morgon. God morgon. Idag ska vi till Tyskland. Jajamensan. Vi har några mil kvar till bron här och det ska bli kul att åka över där. Ja. Det är alltid lika spännande. Ja. Den där Kasper. Han har varit så snäll och kissig. De har legat på våran förarstol idag. Ja. I natt uppe i sängen också. Ja, på sängen också. Ja. Och det här stället vi var på nu, det var väldigt ledigt där ute så vi har inte varit ute speciellt mycket. Jag gick till frysboxen bak och hämtade frukostbröd igår kväll. Gick bakom bilen. Träskorna var för låga, man säger så. Jag fick gå framför bilen istället för vattenpöl bakom där. Lite arbete sånt har det varit här. Men här har det gått upp öppna skyltar där. Här är det parkering, avgift mellan 1/6 till sista augusti på den här platsen då. Ni hittar det säkert på Park for Night på Bjärred. Men det är väldigt viktigt faktiskt att inte ta fram stol och bord. Nej precis, grisa inte ner. Nej. Ta inte ut markiser, ta inte fram grillar, inga markiser, även om det är tomt. Men här är det faktiskt inte tomt. Nej, det var jättemycket bilar här igår kväll. Ja. Det enda nackdelen här var egentligen igår kväll då, men det slutade vid midnatt någonting, 11-12 någonting. Ja. Planen som landade i Köpenhamn på Kastrup flyger förbi här precis. Ja, men det är inte förbi Malmö, Lomma, Bjärred och så svänger de runt till Köpenhamn då. Men det var ju inte många flyg. Eller? Nej, jag hörde 3 tror jag. Två hörde jag. Så snarkade hon. Hej Kissi! Ja, men skitsamma. Ja, och sen tar vi det här med surfen också igen. Vi har ju ett betalt samarbete med wifi.se.
Och jag ringde han igår då för vi hade problem med tvn då. Och han sa, jag sa att det är en LTC. Alltså en LTC och då är det problem. Då fick jag öppna burken då också, gick vi in på den här IP-adressen då också. Hjälpte han mig att ställa in värdena då för jag fick ingen uppkoppling mot tvn då. Vi hade ju nätverk. Det var ju kopplat mot wifi var det, men tv fungerade inte, det hände ingenting. Så det var siffror vi var tvungna att ändra där då. Gick ju bra då. Och sen den här routern. Hybrid Traveler 5G. Det är nog fan med det bästa vi har skaffat oss alltså. Ja. Den har batteribackup på 8 timmar. När man drar ut den från kontakten. Och jag kan ha vilket skåp här inne som helst där jag har ström då va. Men sen när man inte behöver ström. Kan man ha det på andra ställen här i bilen. Så man får bättre uppkoppling. Så visar sen man kan ha den någonstans. Och nu har jag ett svenskt kort här i Telenor-abonnemang då. Jag fick 4 sådana här kort. Det är utlandssurf då. De gäller i 1 månad styck då. Från det man startar den. Har det gått en månad och inte förlänger det. Alltså man ringer han eller på nätet och wifi.se då. Jag ringer ju han istället gör jag. Han fixar allting på telefon. Ringde klockan 7 igår kväll. Han är ja, Christian på alltså. wifi.se. Christian ja. Jag ringde han 7 igår kväll och var så mycket att jag ringde så sitter. Man satt mitt precis i familjemiddag. Han skulle ringa mig med en halvtimme igen. Så ringde han upp mig. Sen så satt vi och pratade för en halvtimme 40 minuter. Han fixade allting då. Det här kortet och han frågade vilket av de här 4 korten ska vi aktivera. Jag sa att vi tar detta numret och så fick jag ju de 4 sista här bak då på simkortet. Så den är aktiverad idag då från klockan 9. Och de här utlandskorten gäller även i Sverige då, men de är tidsbegränsade på 1 månad och så måste man alltid förlänga då. Och nu är vi helt surfoberoende utomlands. Ja. Det är det som är bra med wifi.se. All information finns på hemsidan. Så gå in där, jag tänker inte rabbla om priser och sådär, utan all info finns ju där då, wifi.se. Det står videobeskrivning och en liten text här i rutan också. Vi kan jämföra den här lite grann. Vi var på Torp köpcentrum. Jag testade vad jag hade för uppkoppling på den här inne i skåpet. Vi hade nästan 700 nedladdning megabyte i sekunden. Uppladdningen låg på 94 på Torp köpcentrum. Och där vet jag att vi har ganska bra uppkoppling då. 94 är jävligt bra och det var inne i skåporna i husbilen. Tänk man har lagt den någon annanstans istället i bilen. Ja, vindrutan där framme kanske. Eller något sånt där. Eller taket. Då funkar det jättebra. Och här vi står nu mitt i skogen i Bjärred. Vad mätte vi igår? Vi hade 500-600 nedladdning. Hade vi 60-67 uppladdning då. Så man ska ladda upp filmer och sånt där då. Det underlättar mycket för oss i alla fall så vi har en dator då som behöver ström när man laddar upp. Det går inte så sega i 4-6 timmar för att ladda upp en film. För du måste använda inverter för att ladda datorn under tiden hela tiden. Och den drar ungefär 9-10 ampere i timmen drar den då när man laddar upp. Så, jag ska visa vad jag brukar ha den här när jag laddar upp en film när vi är i husbilen. För göra. Ja, vi brukar ha den i något av de här skåpen här då med kontakt då. Och så när vi lämnar bilen va, så tar vi med oss den i Youtube-väskan då. Det är värt ganska mycket. Så att den är aldrig inne i bilen. För stöldbegärligt föremål är det ju. Och här har vi mörkläggningsgardin som ni ser. När vi laddar upp, står ute från kontakten här. 8 timmars uppladdning har jag på den, eller batteribackup. Då ställer jag uppe bara så. Och då blir det skyhögt mer i uppkoppling. Och är det fint väder ute kan man öppna takluckan, sätta den på kanten här och så dra ner takluckan så den sitter i kläm och sitter vinden tar den. Det finns också ett tips då va. Det behöver bara inte regna, det är det. Men jag tycker det räcker att ha den där. Mycket väl. Mycket bra uppkoppling där uppe har vi. Det är ett tips. Gå in på wifi.se. Kolla om det är något som passar er. Om ni behöver mycket surf utomlands och slippa jaga efter surfbåt och sånt där. Och perfekt inköp. Ja, men då var vi klara för avfärd härifrån mot Tyskland. Ja. Ja. Och i nästa film får ni hänga med oss dit till Tyskland då. Idag lämnar vi Sverige. Ja. Vi har ett Instagramkonto. Agneta_Marco. Följ oss där. Där lägger vi ut med dagsaktuella händelser, lite reels och sånt här då. Och Facebook har vi Agneta Marco Freedom Living. Kan vi följa vår sida där. Där lägger vi också ut lite information. Youtube vet ni redan. Gärna in och prenumerera. Och tumme upp. Och
en kommentar. Det är så kul att läsa kommentarer. Ja, det är det. Snälla kommentarer är kul att läsa. Ja. Ja, och så har vi en Amazon Shop då. Där har vi lite prylar som vi använder som vi tycker är bra produkter och så. Alltså vi rekommenderar sånt som vi tycker är bra. Vi rekommenderar inte sånt som vi inte tycker är bra. Det gör vi inte. Vi får ju hela tiden löpande olika affärsförslag och sådana kollaborationer med olika företag och grejer. Men de åker i papperskorg alltihopa. Det är samma text på allihopa. Ja, vi följer er kanal och ni växer och bla bla bla. Det är mycket intressant. De har inte sett filmen, har de gjort. Nej. Och så ofta så får man inte se, de betalar inte pengar heller. De slänger till en produkt där bara som inte så vill ha kanske. Nej. Och inga pengar. De har aldrig pengar heller. Ingen budget har de inte heller. Så jag har ströttat på de här som kommer på engelska. Ja. Det kommer på engelska, de kommer på svenska också. Ja, svenska också, men mest mycket på engelska kommer det. Ja. Dieselvärmare och sådana där CarPlay-grejer till bilen. Och vi har en ny bil. Vi har ju CarPlay på den här stereon. Det är en sån här CarPlay man lägger på där och extra bildskärm då, va? Får lite större skärm och sånt där då. En sån produkt har jag också fått då, men vad ska man med den till? Det är en pryl till att hålla reda på då. Stöldbegärligt då. Ja, ni som är intresserade av vår långa resa till Gran Canaria, in och prenumerera så hänger ni med på den resan. Ja, det gör ni va? Japp. Nu tittar vi och kör. Ja. Ha det så bra så länge.